Jag måste kolla vad fan ska prata om nästa vecka. Det har inte jag. Jo, det vet jag väl. Vi hade ingen vlogg förra veckan. Nej, det hade vi inte. Nej. Så jag tänkte vi kör idag istället. Ja. Det var inte du beredd på. Nej, jag trodde inte vi var igång där. Nej. Riktigt. Men det är bra ändå. Det är lika bra att köra. Det har ju hänt lite sen sist. Vi hade examinationerna förra veckan. Ja, torsdag fredag blev det. Ja, och vi hade ju räknat med måndag med. Ja, så såg det ut förra året, men så blev det inte i år. Nej. Utan det blev något färre som var uppe och examinerade. Men de som var uppe och examinerade gick det ju bra för, får man säga, på det hela stora taget. Och anledningen till att det är färre är att det är lite färre studenter i år. Ja, men det borde vara till att, alltså hade alla gått upp så hade inte tiderna räckt till på torsdag, fredag och måndag. Nej. Men nu blev det ju till och med tidigt lediga på fredag. Nu var det ju inte fullbokat långt ifrån. Men så vi misstänker att det kommer bli en hel del som kommer utnyttja det förnyade examinationstillfället här inte nu på måndag utan nästa måndag igen är det väl, va? Mm. Och då under nästa vecka så kommer jag ju lägga ut tid så man kan boka det här också. Precis. Så att egentligen handlar det ju om, jag får lite frågor, i alla fall i andra kurser. Är det en ny examinationsuppgift? Ska man jobba med något annat? Mm. Nej, det är samma. Det är samma som man ska arbeta igenom. Nu är det inte byggfläktarna som låter här, utan Mats har köpt ny dator. Så det är den som, ja. om ni undrar vad det är som. Mm, det är min i7 som låter. Tungt att använda Google Spreadsheet. Ja, tydligen. Fortsätt jobba, ni som inte var färdiga med den. Men snälla, jag tror jag sagt innan, och Mats också. När ni är färdiga med examinationsuppgiften, sitt då inte och vänta på att examinera den. Utan gå direkt på och fortsätt i kursen så att ni inte hamnar ännu längre efter, utan att ni kan försöka jobba i fatt. Nej, bara för att det är med examinationen, det är från den, vad blir det, 22 tror jag det är, va? Så ska man ju inte liksom vänta och jobba med den andra examinationsuppgiften till efter den 22, för då är ju snart kursen slut. Utan färdigställ den första examinationsuppgiften snarast möjligt och jobba vidare med de övningsuppgifter som finns till del 2 för att förbereda inför den andra examinationen. Bra. Och det var väl ingenting att säga. Hade vi något allmänt om examinationsuppgiften? Jag kan, bara mina generella intryck är ju att koden är väldigt snyggt skriven. Mm. Det är väldigt sällan det är några problem med att läsa. Det är snyggt skriven kod. Vi har ju märkt att kodstandarden hjälper till. Nu har jag faktiskt sett lite vår vän MPJ där på, han är ju, har haft en liten diskussion kring det här om man ska använda linters eller man inte ska använda linters, och han vill då personligen inte själv göra det för att han upplever att det stör honom i att både behöva tänka syntaxfel och stilfel i samma process, och det kan ju finnas en poäng med det, speciellt när man är ny kanske, så kanske man upplever att allt rött som blir, man misstänker att det kan vara svårt att skilja mellan det och syntaxfel. Jag vet inte. Jag har inte tänkt riktigt på det hållet. Men... Nej, men det har jag nu. Du har pratat lite om det. Min erfarenhet är väl det att får man inte hjälp med att skriva det på ett snyggt och bra sätt så blir det ännu svårare att lära sig. Mm. Och jag menar, om man i synnerhet då kanske konfigurerar Visual Studio Code på det viset som du visade, att så fort som man sparar så lintas det om då, så man alltid får se det snyggt och prydligt, och till slut så vänjer man sig vid att skriva på det sättet också. Ja. Och jag menar, innan vi hade alla de här avancerade verktygen, och jag har varit med alldeles för länge och hållit på med det här, liksom, alltså det kunde ju se ut som en katastrof alltså, källkoden, och på grund av att det var så oerhört illa skrivet så bara försvårar arbetet. Mm. Så jag tror att det är av godo och därför som vi har det också. Ja, precis. Och sen kan det såklart finnas situationer där man kanske inte vill använda sig av det. Men så här inledningsvis, definitivt. Ja.
Och då är det ju också skillnad, då ska man ju veta att visst har man jobbat med det här i 30 år och i princip då sitter det i ryggmärgen, och visst man kanske glömmer något mellanslag här och där. Men då är det kanske på den nivån, och då kanske man stör sig på ett annat sätt. Men precis som du säger, när man är ny så tror jag att med tanke på hur de lösningar ser ut som presenteras för oss på examinationerna, så tycker jag att det har lyft något enormt. Ja. Det är väldigt hög kvalitet på den koden som vi har fått kika på under förra torsdagen och fredagen. Alltså man blir förvånad. Mm. En del av er har ju inte kodat mer än 5 veckor. Nej. Och kan göra det så himla bra. Alltså det, Vi kan ju sätta det i kontrast till, vi har ju haft examinationer i en annan kurs där vi har mycket studenter som har läst i 3 år. Och skrivit kod. Mm. Men som inte har jobbat kanske på det här sättet med stil och lintning. Nej. Och där tycker jag att man... Ja, det märks. Det märks, absolut. Det märks. Så att jag påstår i många fall att ni skriver snyggare kod efter de här 5 veckorna och bättre kod i många fall än vad de här studenterna kanske gör, och i vissa fall efter 3 år. Mm. Så jag tror också det har stor betydelse. Vi kommer inte att ändra på det i första taget i alla fall, det kan vi väl säga, utan fortsätt jobba med det. Även bra kommenterat generellt sett, med JavaDoc-kommentarer och radkommentarer där det har behövts. Eller inte, just det. JavaScript doc. Just doc, ja. Jag är så van vid att säga JavaDoc, för det sitter djupt i rutan. JS doc-kommentarer. De flesta har väl upplevt att mod var svår. Ja. Men jag har också hört att många blev glada att de tittade på det här exemplet där du satte mig för ett liknande problem. Ja, väldigt liknande. Ja, precis. Mm. För där har man ju stor nytta. Och det kan ju vara ett tips för er som fortfarande jobbar med den examinationsuppgiften, att missa inte de här vloggarna. Nej, det kan bli ett och annat lite matnyttigt. Ja. Idag kanske det inte blir så mycket kodande. Nej, det blir inget. Jag ska inte utsätta Johan för något. Skönt. men vi kommer väl kanske återkomma till det någon vecka här framöver. Om vi lämnar examinationen, vi hade en föreläsning här i tisdags. Japp, där vi introducerade egentligen det här med att skapa egna objekt. Så vi behöver ju inte bara jobba med objekt som så att säga tillhandahålls på det ena eller andra sättet av, vad ska vi kalla det, bara generellt då, JavaScript. Vi har ju knappt pratat objekt hittills i kursen, utan vi har fokuserat de här första 5 veckorna egentligen enbart på ska vi kalla det då, strukturerad programmering, det här traditionella sättet att programmera med olika typer av selektioner, iterationer och lite lösryckta funktioner och för all del även variabler också för den delen då. Mer eller mindre lösryckta i alla fall. Nu ska vi börja paketera allting i objekt då. Då måste vi säkerställa att vi kan skapa de här objekten på ett bra och effektivt sätt. Det är väl det och som vi började rota lite i här under föreläsning 6. Ja. Och du visade ju ganska många mönster. Man kan ju göra det där på en väldig massa olika sätt. Ja. Och jag tror du sa det på föreläsningen. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. OLOO. Kanske man kan bortse lite ifrån om man inte verkligen vill nörda ner sig i det här. Precis. Men de andra sätten är ganska bra att ha koll på. Ja, jag tycker ju definitivt man ska känna till och ha koll på Constructor Prototype designmönstret. Man ska ha koll på class-syntaxen. Och det är ju de två sätten som det är krav på i den andra examinationsuppgiften att... som man ska använda när man ska skapa sina egna typer då. Ja. Och då, det är väl bäst att påpeka det också. Nu sitter du ju med den här uppe, det var ju väldigt bra det. Så om du, jag som sa att du plockar upp examinationsuppgiften här nu då, den andra. Så skilde den här sig lite grann ifrån hur den såg ut, skiljer den sig från föregående år. Så, och det har att göra med kraven då, om du ramlar ner där till två punkter som dyker upp här. Ja. Det är här som det skiljer sig åt alltså. För här står just nämnt om vilka olika sätt som ni måste använda er av för att skapa era egna typer.
en måste vara gjord, åtminstone en måste vara gjord med den här designmönstret som heter Constructor Prototype. Åtminstone en måste vara gjord med Clas syntax. Hur ni löser de övriga i övrigt, inga synpunkter överhuvudtaget. Men minst en av respektive här måste man använda sig av. Och där hade vi den här OLO. Ja. Som jag nästan ser igen på. Men, ja. Och det kan jag säga här också att nu har jag, igår gjorde jag det först, vi hade glömt bort det faktiskt, har jag uppdaterat även readme-filen i repositoriet till examinationsuppgift 2. Alltså, är det som så att ni har klonat ner, eller subtreeat ner blir det väl va? Den andra examinationsuppgiften innan igår torsdag då. Så står det fel här i den då, för då är det nämligen, finns det tre olika sätt, krav på tre olika sätt, men det ska vara två olika sätt och det ska vara de här två olika sätten. Och det är det som står i Gitbook som gäller alltså. Precis. Ett 21-spel, kortspel. Ja, det är inte så mycket att säga om det just nu kanske. Nej, jag kommer ju att presentera det lite djupare på någon föreläsning. Men alltså, det har ju redan nu kommit några frågor i Slack runt omkring den här. Och, bland annat så står det ju nämnt här någonstans att det ska inte finnas någon användarinteraktion. Det vill säga att man ska, som användare så ska du i princip bara behöva skriva NPN start så ska spelet rulla igång. Det ska inte behöva svaras på en massa frågor och sådana här grejer. Men däremot så ska den applikationen vara skriven på ett sådant sätt så att man enkelt kan tala om att nu vill jag spela spelet med två spelare, nu vill jag göra med sju spelare till exempel. Så att det ska gå enkelt att testa de här olika sätten att göra på. Så man får inte bara hårdkoda det så att säga för att det ska vara tre spelare vid bordet eller två eller en eller sådär. Utan det ska man kunna på ett enkelt sätt genom att ändra till exempel en konstants värde. Hur många spelare det ska vara. Och det heter 21 det här spelet, det heter inte Blackjack. Det heter inte Blackjack och anledningen till detta egentligen det är att 21 där finns det mer en större flora med regler egentligen. Och framförallt så är det enklare regler och det är de reglerna som står här i uppgiften, det är de som gäller. Så vi vill inte se några Blackjack-spel för där ser reglerna annorlunda ut och de är lite svårare också kanske att implementera. Utan det är som sagt, spelet ska implementeras så som examinationsuppgiften talar om att det ska göras. Och här har vi inga tester nu va? Här har vi inga tester, här har vi ingen kod. Nej. Man sitta där med ett tomt ark och det är egentligen inte bara programmerandet man ska göra utan om man nu ska titta på det lite grann här, för jag menar troligtvis kommer de flesta av att lösa det här med att skapa egna klasser eller typer om vi ska hålla det lite mer generellt. Och då måste ni först och främst göra en analys. Sen ska man göra en design och sen ska man ju programmera. Och då, om det nu blir massa objekt där så är det väl risk, skulle jag på att säga, att det blir objektorientering av det hela. Va? Och då kommer vi in på objektorienterad analys, objektorienterad design, objektorienterad programmering. Vi lägger oss inte i analysen och vi lägger oss inte i designen heller om det inte är katastrofalt dåligt. Utan det vi är intresserade av det är att få en fungerande applikation så har den objektorienterade programmeringen. Eller programmeringen, det är det som vi är intresserade av. Det här med analys och design, det får ni läsa i lite senare kurser. Men som sagt, det här får ni själva hitta på en lösning. Så är det ju. Och det är väl en svårighet också. Och eftersom inte vi har någon aning om hur ni kommer att göra saker och ting så kan vi inte skriva några tester heller. Så därför finns det inga tester. Och ni förväntas inte heller skriva egna tester, det är väl bäst att påpeka också. Man får, jag tror det brukar vara någon som gör det. Ja, det brukar det vara. Det är absolut inget fel att göra det, men det är ingenting som ingår på något sätt. Nej. Ska man börja, är det den här man ska börja med nu direkt? Eller vad har vi? Ja, om det är som så att man planerar att spräcka deadlinen så då är det bra att börja med den redan nu. För då kan man garantera att det inte blir klar. Utan det är ju övningsuppgifterna i vanlig ordning man ska ta och arbeta igenom. Nu tror jag nog att det är lite tokigt här på Gitbook. Men hur man kommer dit, för det står B-nivå där. Så man får nog klicka på A-nivå där. Ute. Där ute skulle jag tro i alla fall. Och sen har vi då några stycken där som Lego-tillverkan och sådana här saker. Och Lego-tillverkan, det är ju definitivt en lämplig uppgift att börja med. Det är inte för inte som de finns i den här ordningen också. För här
här liksom tvingas man använda de här olika designmönstren som diskuteras då i veckans föreläsning här. Mm. Då. Som det här med factory, constructor och sen constructor prototype och sen så class syntax och sen så även det här OLOO då. Mm. Så man kan ta lite inom parentes egentligen, va? Mm. Så definitivt den uppgiften ska man ju göra innan man överhuvudtaget börjar titta på, tycker jag, examination, den andra examinationsuppgiften. Jag tror det är viktigt. Jag minns, var det länge sedan jag skulle lära mig objektorienterad programmering. Det var ju, om jag inte minns fel, 96 eller något sånt här, 97 kanske. Mm. Jag hade programmerat det vi kallar då strukturerad programmering. Mm. Alltså egentligen det vi har gjort upp till nu har jag ju programmerat sedan jag var 12 eller något sånt här. Så jag har gjort jättemycket. Jag hade jättesvårt att lära mig det objektorienterade tänket. Och jag vet inte riktigt vad det beror på egentligen. Men det tog tid för mig. Och jag tror att det kan ha att göra med att det är lite, att man på något sätt ska tänka ännu mer abstrakt än vad man gör när det strukturerade, så är det ändå. Mm. Det är ganska lätt att läsa rad för rad och liksom följa i debuggen, men nu får vi på något paketering av ovanpå som känns väldigt abstrakt. Ja, och det kan man ju säga så här, de här uppgifterna som vi sitter och jobbar med här i kursen egentligen, det kanske blir än mer effektivt egentligen att lösa dem på utan att blanda in det här med objekt och metoder och egenskaper och allt möjligt sånt här. Men vi kommer ju inte alltid programmera det lilla formatet, utan Nej. Vi kommer att ha lite större problem att bita i, och då kräver det andra verktyg. Och ska vi börja bita det här med riktigt stora problem, då kommer vi aldrig framåt. Så vi får börja programmera i det lilla formatet med objekt och klasser och vad det nu är för någonting. Och jag tror du pratade om det här redan på föreläsningen. Men det finns ju lite olika sätt att se på det här med hur man ska programmera JavaScript. Både du och jag kommer ju från en klassiskt objektorienterad grund från början. Och vi har den ryggsäcken, och den ryggsäcken inte bara att slänga av sig och sen gå vidare och ta på en annan ryggsäck. Utan den sitter ju lite fastnärglad sådär. Ja. Och det kommer ju spegla den här kursen. Det finns säkert många som skulle tycka att nej, man kan inte hålla en kurs i JavaScript och prata om objektorientering, för det är två helt olika saker. Men alltså, kan vi säga anledningen till att vi kanske, eller till att vi kommer att trycka på en mer klassyntax, det är ju att du och jag vet vad som kommer här. Mm. Alltså nästa läsperiod med en klientsidebaserad programmering där vi kommer att hålla på med någonting som heter Web Components. Mm. Och där lämpade sig väldigt väl att jobba på det här sättet. Ja, klassyntaxen förenklar väldigt mycket där, och det är det som är bakgrunden i stor utsträckning till att det är. Och sen är det ju så här att kan man lära sig programmera på det här viset som vi lär ut i den här kursen, då har man väldigt mycket igen när vi kommer till nya kurser och nya språk som är rent objektorienterade också. För alltså tittar vi på majoriteten av de kurser vi har på universitetet här, och vi tittar på alla universitet i världen, så är det här synsättet på programmering som är det absolut vanligaste och det man kommer att stöta på. Därför vill vi ju förbereda er för att kunna ta kurser. Men visst, vi skulle säkert kunna ha en kurs i funktionell programmering till exempel. Ja. Som kanske lämpar sig väldigt väl att köra JavaScript. Men det känns nog ändå, i alla fall än så länge, som så att det skulle bli en kurs som kommer lite längre fram och ha lite mer specialspår. Så. På tal om det här med kurser som kommer längre fram. Det var inte den här kursen. Men det kan vara viktigt att känna till att den 15 oktober så gäller det ju att ni har gjort och ansökt till de kurser som kommer i vår. För det är deadline där. Det ska finnas instruktioner ute i Slack. I era programforum så går ni in under hashtag VP för webbprogrammerarna eller hashtag UDM. De kanalerna på Slack så hittar ni instruktioner där. Ni vet förhoppningsvis vad ni ska söka. Webbprogrammerarna, ni har egentligen fyra fastslagna kurser som ni ska läsa. Ni som läser UDM, ni har ett val på en projektkurs som jag vet har orsakat lite huvudbry. Ni får välja mellan två olika projektkurser i läsperiod 4. Och jag har pratat lite med Jakob kring det där, och rådet är väl att helt enkelt kolla av med studenter som läste förra året. Vad tycker de? Vilken projektkurs skulle de rekommendera? Den ena projektkursen
Är lite mer inriktad mot Java, ett språk som ni i UDM kommer att börja läsa här nästa period. Och går i Växjö, medan den andra kursen är lite friare i upplägget, men där man egentligen kan få göra vad man vill inom ramen för programmering, men går här i Kalmar. Så kika lite på det innan ni gör det där valet, så att ni vet vilken ni vill välja. Har ni frågor kring det där, så finns ju Katrin på Slack, eller så mejlar ni henne. Så, inte kanske om innehållet i kurserna, men om ni har valt fel eller har frågor kring hur man väljer och sådär, så har hon koll på det. Det kan ju också vara som så att någon av er ska välja någon helt annan kurs som inte går här, utan ni har bytt ut någon kurs och sådär, även om det är lite ovanligt. Missa inte det, 15 oktober är det som gäller där. Har vi fristående studenter, så ja, kan det vara viktigt för er att söka också, för det är samma datum för er om ni vill läsa andra kurser till våren sen. Det är om det. Idag har vi inte så mycket mer, va? Utan nu gäller det det gäller att jobba med övningsuppgifterna som igår skulle man ha börjat. Om man inte redan har gjort det. Det som slår mig lite, det är ju något vi har diskuterat, och det kan ju vara intressant att ta den diskussionen nu när vi inte har så mycket annat. Men när jag tittar i salen här så är det tomt idag. Ja. På campus då. Och om vi tittar på handledningen som vi hade igår till exempel. Ja, i tisdags också. Och i förra veckan, och i förra veckan, och i förra veckan. På så distans så är det tomt. Ja, och på mer campus är det inte jättemånga som är på de här tillfällena heller. Vi har ju både Emil och Anton, och jag brukar springa ner, och du ner ibland och sådär här på campus, och på distans har vi Olle. Så det finns ju väldigt mycket resurser ni kan utnyttja, och gör det, för att jag blir lite... Ett framgångskoncept om vi pratar campus, det är verkligen att vara på plats och sitta här och jobba. Det är mycket möjligt att ni sitter tillsammans och jobbar fast någon helt annanstans. Och då får ni gärna berätta varför. För det vore ju intressant att veta att vi behöver inte ha en massa lokaler om ni inte vill sitta och jobba i dem. Men vi har ju sett att de studenter som sitter och jobbar tillsammans, eller jobbar tillsammans, man behöver kanske inte ens jobba så mycket tillsammans, men fysiskt sitter samlokaliserade, har en väldigt bra success rate på att klara av utbildningen, för man fångar upp saker och ting. Det är ju nackdel ni har på distans såklart, om ni inte kan organisera det där på egen hand, men det är samma sak där. Är man aktiv i Slack så ställer frågor med på handledningar, brukar också vara ett framgångskoncept. Det är väldigt sällan det dyker upp en student i årskurs 2 på någon av våra kurser som man bara, vem är det här? Jag har aldrig pratat med på någon handledning innan. Utan det är ju de som är aktiva och är på handledningar, det är de som också hänger i. Så att, har ni kommentarer kring det här, så skicka på Slack eller skriv. Eller, ja, vi vill veta var ni är och varför ni inte är här. Kort och gott. Nej, så är det. Du och jag, och vi är inte så jäkla bra. Våra handledare som hjälper oss. Och ni studenter är inte så jäkla bra, utan man behöver jobba. Ja. Precis. Då kan man göra det tillsammans, så är det en fördel. Helt klart. Så, men nu tar vi helg. Då behöver ni absolut inte sitta här och jobba om ni inte vill. Ni är ju välkomna att göra det. Ni kan sitta dygnet runt så länge ni har passerkort och lägg med. Och på distans så kanske ni får göra det också då. Jobba lite i helgen. Men jag tänker inte göra det. Jag vet inte vad du tänker nog jobba i helgen. Jag ska sitta och koda lite faktiskt. Ja, du vet ju inte vad du ska föreläsa om på tisdag. Eller? Jo, det vet jag visst det. Ja, du vet det nu. Ja, bra. Arv. Det är ju spännande. Fortsätter med det som jag pratar om här i den här veckan. Och så lite mer, och sen så blir det arv på det hela också. Toppen. Nej, men då tar vi helg. Ja, det gör vi. Okej, dock. Hej.